Tittarnas kritik efter Per Anderssons kupp, fräcka beteendet framför Lotta Engberg, bara för mycket. Plötsligt hoppar en halvnaken Per Andersson in i direktsändningen från Lotta på Liseberg. Ni får ursäkta klädseln, säger han i programmet. Tilltaget möts nu av kritik från tittarna, men också en del hyllningar. TV4-programmet rör upp känslor. Sommar, sol och allsång. Vad vore den svenska sommaren utan våra allsångsprogram? På måndagen var det äntligen dags för TV4:s Lotta på Liseberg att dra igång årets säsong direkt från Göteborg. Nästa vecka är det så Pernilla Wahlgrens tur att välkomna tittarna till SVT, Stockholm och Skansen när nya säsongen av Allsång på Skansen har premiär tisdagen den 27 juni. Inför premiären med programledaren Lotta Engberg visste tittarna vad de hade att vänta på Liseberg. TV4 hade presenterat en rad gästartister som väntades ställa sig på scen, däribland schlagerdrottningen Charlotte Perrelli och albumaktuella popstjärnan Linnea Henriksson. Lotta på Liseberg arrangeras årligen sedan 20 år tillbaka och har sänts på TV4 sedan 2009. Lotta på Liseberg tillbaka i TV4. Allsångsledaren själv var laddad till tänderna inför måndagens premiärsändning. Sicken sommar vi har framför oss. Jag bara längtar efter att få välkomna både artister och publik och köra igång igen för 20:e året i rad, säger Engberg i ett uttalande. Från den stora scenen fick tittarna höra Lotta sätta färg på Liseberg innan det var dags att välkomna kvällens artister. Och dessutom bjöd programmet på en helt oannonserad överraskning. Det hela skedde mitt i sändningen när Engberg hade slagit sig ned i en soffa på scenen tillsammans med gästartisterna. Programledaren samtalade med Charlotte Perrelli om stjärnans semesterplaner, när plötsligt en skepnad dök upp bakom ryggen på dem alla. In på scenen klev plötsligt komikern Per Andersson in. Groteskomedlemen kuppade sig in i direktsändningen utan att artisterna till synes visste någonting. Perrellis minspel var åtminstone talande. Den dubbla melodifestivalvinnaren blev överraskad när en halvnaken Andersson stövlade in. Jag orkar inte, säger hon och skrattar. Den här gången blev det något av en nakenkupp från komikern, som endast hade en flytring och en baddräkt av mindre modell på kroppen. Ja, ni får ursäkta klädseln. Det är så att jag har åkt Flumeride nämligen, säger Per Andersson i sändningen och syftar till den vattenfyllda åkattraktionen på Liseberg. Per Anderssons konkurrens med Charlotte Perrelli. Sen riktar han sig mot Perrelli och frågar om det inte är så att hon varit med i programmet hela 14 gånger tidigare, rekord i Lotta på Liseberg, sammanhang. Ja, men jag visste inte att du skulle vara med, säger Perrelli förvånat i programmet. Nej, inte jag heller. Det var en chock för mig också, säger Andersson och får de andra att skratta. Innan han förklarar att han nu siktar på att slå Perrellis rekord. Det är jag som har varit med näst mest gånger, ropar Per Andersson ut över publiken. Du har bara varit med 11 gånger, säger Lotta. 11 gånger, plus denna, sen ska jag vara med i finalprogrammet. Så jag tänker att om jag är med 2 gånger till, då går jag om dig, Charlotte, säger Per Andersson och riktar sig återigen till Perrelli.
Det var bara det jag skulle säga, Charlotte. Jag antar utmaningen. Fan vad jag ska vara här ofta nu. Tilltaget möts av skratt och jubel från publiken på plats på Liseberg. Framför tv-apparaterna var reaktionerna dock blandade efter Per Anderssons nakenkupp. Kritiken efter uppvisningen på Liseberg. Flera tittare uttrycker nu kritik mot överraskningen på Liseberg. Per är bara för mycket, vill alltid vara i centrum, skriver en kritisk tittare i en kommentar på TV4:s Facebook-sida. Per hade inte behövt visa sig, skriver en annan tittare. Bara fjantig, skriver en tredje. Jag är så trött på den karen, skriver en fjärde. Kul, skriver en femte. Samtidigt är det också flera tittare som vill visa sin uppskattning för Andersson. Klart han ska vara med glädje till folket bara, skriver en nöjd tittare. Per var bästa inslaget, skriver en annan tittare. Charlottes min är underbar, Per bjuder verkligen på sig, skriver en tredje. Per Anderssons ord efter kritiken mot kuk i hatt. Det är långt ifrån första gången som Per Andersson bjuder på den nakna sanningen om sig själv. Den humoristiska skådespelaren från Mölndal har tidigare berättat om den komiska sången, Kuk i hatt, som han bland annat framträtt med på Diggiloo-turnén. Låten väckte också starka känslor hos vissa tv-tittare på den tiden det begav sig, då sketchen såg dagens ljus i Grotesco. Det var demonstrationer utanför SVT med flera hundra människor som gick med plakat. Det var så extremt hotfulla grejer som trillade in. Det ska dödas och det ska hängas och ser vi dig på gatan så ska vi. Det var för grovt, det var hot på hög nivå, har Per Andersson tidigare berättat i SVT:s Stjärnorna på slottet. I samband med att låtens något ekivoka titel togs upp fick också Stjärnorna på slottet-tittarna höra Carola Häggqvist, som också medverkande i samma säsong, reagera. Jag är inte så van att höra de där orden, sa Carola i programmet med ett leende. Per Andersson visar omgående förståelse, och firade av en humoristisk kommentar som svar. Nej, förlåt. Hatt är ju ett sjukt ord, sa Andersson och möttes av skratt runt middagsbordet.